Ja, det ser ut som att det står någon där borta. Ser lite bekant ut. Det mullrar och skakar i marken i Stockholm. Vad är det som händer under dina fötter? Och hur bygger man tunnelbana mitt i en storstad? I den här serien får du följa med på en lång resa mot kortare restider och nya resvägar genom Stockholm. Om du har följt den här serien så har du sett just den här smällen några gånger. Det är den första sprängningen för bygget av arbetstunneln som används för att bygga station Sofia. Den salvan gick av för mer än 4 år sedan. Nu är stationen så gott som helt utsprängd och byggledarna Rickard och Alex är på väg för att kolla hur det går nere på plattformen. Nu är vi på perrongen. Om man kollar här åt sidorna så är det här tågen kommer att gå. Så att man har hunnit göra väldigt mycket av det som man kommer att se och gå på när väl tunnelbanestationen är igång om cirka 6 år. Just nu är vi på mellanplanet som ligger ovanför perrongen när man kommer att komma upp från båda sidor med rulltrappor. Och sen cirka 40 meter bort där kommer man gå in i hissarna sen och ta sig hela vägen upp till Stigbergsparken. Men ska vi kolla genomslagsborrningen i norr istället? Ja. Och efter genomslaget ikväll som sker mot Kungsträdgården så kommer vi kunna gå och hälsa på min syster som jobbar på den sidan. Ja, för här på andra sidan Saltsjön står Rickards stora syster Heidi. Hon jobbar med samma tunnel, fast från andra hållet, från Kungsträdgården och söderut. Vi har ju jobbat i drygt 3 år här, ganska nära varandra med grannentreprenaderna, med olika entreprenörer. Ganska nära men ändå väldigt långt ifrån, så att det blir ju väldigt roligt med ett genomslag så man kan träffas under vattnet vid entreprenadgränsen. Om det är några som har bra koll på hur det faktiskt blir på de nya stationerna så är det konstnärerna. Thomas Karlsson gör konsten till station Nacka och nu besöker han gjuteriet för att se hur långt arbetet kommit med en av skulpturerna. Nu är det liksom, nu får du vara bestämmare med. Nu måste jag bestämma mig. Ja. Och då tänker jag att den ska vara, den springer iväg lite i, ja, det där är jag nöjd med. Ja, nu åkte det lite här. Ska den bred sig lite, till exempel Odenplan eller Mariatorget. De har 2 uppgångar men ser lite likadana ut. Det är väldigt svårt att använda liksom orden eller något att beskriva för någon som ska komma och hälsa på eller så. Åt vilket håll man ska gå. Så då fastade jag för 2 skulpturer som skulle kunna vara vägvisare på perrongen. Och det blev till slut en byst av en noshörning och en elefant. I en ateljé i en annan del av stan jobbar Irene Westman med det som ska bli konsten på station Barkarby. Här är ju själva hela perrongen. Grafitgrått golv. Och sen är det här markering för de här stora stenskulpturerna. Ja, de har ju stått och jobbat med jättelänge. Där har jag ju fått då stenblock. Och så sen har jag en fantastisk stenhuggare som hjälpte mig att klyva. Så han klöv exakt efter mina anvisningar där. Här kan man klämma sig rejält om man har otur. Jag tycker det är väldigt roligt med maskiner, det kan jag ju säga direkt. Vad säger man? Ja. Och så får man böja lite till om det inte blir bra. Lite pyssel. Alltså den konstruktiva delen tycker jag är vansinnigt spännande. Och när jag jobbar med den, då är jag i en värld. Och sen när jag släppt den och är bara inne i den här världen där jag beskriver och där jag berättar, då är det som att det kopplar över. Och förhoppningsvis så känns det i de delar som jag jobbar med. Om jag har tur, jag vet inte. Men jag försöker i alla fall. Jag försöker att vara närvarande. Nu har det blivit dags för den sista sprängningen under Saltsjön. Den som ska binda ihop de 2 tunnelsystemen till ett enda, 90 meter under vattnet. Ja, här är det att de ska borra sista salvan då
i norrgående spårtunnel mellan Kungstagården och Sofia. Sen kommer det sprängas lite senare idag ikväll. Snart dags alltså. När alla har lämnat tunneln. I gjuteriet jobbar Thomas och Nicke vidare med noshörningen. Och förlagorna till noshörningen och elefanten, de gjorde Thomas med papper och smältlim. Så här är de ju uppdelade i bitar. Så det innebär att Nicke då har tagit en sandform och sen öppnat formen, tagit ut originalet och sen gjutit den i aluminium. Så att det här är liksom ena sidan med ögat. Så det här är magnesiumpulver då, som gör att det blir skitvarmt. Så att den håller sig varm här uppe. Så att Det är ungefär 750 grader när man, ja, för de här delarna. Då. Ibland så måste man öka lite, och så, men i snitt så gjuter man med det. Det blir så fint, verkligen. Sen är bara resten kvar då? Det är bara resten kvar, ja. Och packa ihop det för att lagra det i något bergsrum i stationen. I väntan på att perrongen ska byggas. Ja, det löser sig. Ja, 2030, så vi har tid på oss. Det är ett tag kvar innan konsten får ta plats på stationerna. Och ännu längre för gula linjen, där man fortfarande håller på att planera. Här i Årstaberg kommer en av de nya stationerna ligga. Ja, men det är en bra placering faktiskt, med tanke på att vi inte riktigt vet hur det här området kommer att bli framöver. Man planerar ju fortfarande. Men byggstarten kryper allt närmare. Och Kajsa och Lina jobbar bland annat med att förbereda så att allt ska fungera så bra som möjligt under byggtiden. Så det kommer vi behöva optimera, tror jag, på grund av din skyddsavstånd. Ja. Den här nya tunnelbanelinjen mellan Fridhemsplan och Älvsjö, den bidrar jättemycket till nytt bostadsbyggande. Områden i söderort, Årstafältet, kring Liljeholmen, kring här Årstaberg, kommer man kunna bygga nya bostäder. Då kommer troligen transporterna gå in och ut via stora vägen där. Precis. Och sen är det väldigt många i söderort som rör sig över det här snittet då, mellan söder och norr, och idag så är ju bara det den röda linjen. Så det är ett ganska, vad ska man säga, sårbart system. Så att det här skapar en robusthet i kollektivtrafiken på ett annat sätt. Ja, det är inte så enkel plats, det kommer att vara svårt. Det är det jag tänker, det är ju väldigt så dynamisk plats, det händer ju väldigt mycket. Ja. Det är bussarna, pendeltåg, tvärbana, cykelbanan. Det kommer bli en utmaning, tänker jag. Det finns mycket kollektivtrafik här redan. Det finns tvärbana och det finns pendel och bussar. Men samtidigt så bygger man ju mycket här. Så att vi blir fler och fler som reser här. Så det här blir en viktig bytespunkt. En nod, kan man säga. Som man kan nå ut lättare. Igår kväll gick den sista salvan. Och nu är Heidi på väg ner för att kolla läget. Vi åker i den här arbetstunneln som de gjorde när de byggde Kungsträdgårdens tunnelbanestation. Så att... Det här är en gammal tunnel. Det skulle bli spännande att se nu när det har varit genomslag. Ja, det ser ut som att det står någon där borta. Det ser lite bekant ut. Äntligen! Ja, kul att ses igen. Hur ser det ut på er sida där? Nej, det är lite som här, tror jag. Ja. Det lär ju vara enda gången vi våra entreprenader möts. För att chansen att vi ska hamna på angränsade entreprenader i framtiden är väl ganska liten, skulle jag tippa på. Får du inte nog av tunnlar och tunnelbana? Sök på Nya tunnelbanan på YouTube och klicka på prenumerera för att inte missa något.